Nej, men hej på det. Jag heter Inger och kommer från Landskrona i Sverige. Ja, Landskrona. Jag vet att det vant en fotbollsmatch i Landskrona. Och jag är jävla trött att höra på det. Det vant en fotbollsmatch i min hemby Landskrona för 18 år sedan. Kom vidare. Alltså, alla land har visst vunnit ett eller annat. England vann över Frankrike i Waterloo. Och danskarna vann över tyskarna i dubbel. Och USA vann över Sovjetunionen i kalla kriget. Det förstår man. Men det vann en fotbollsmatch i min hemby Landskrona för 18 år sedan. Jag är jävla trött av det storhetsvanvitt som ni har över min hemby Landskrona. Det får jag säga. Och jag säger bara sån här. Jag är så trött av det, jag åker hem nu. Så kan ni bara fortsätta med att spela fotboll och äta det där mat som ni har. Grint och skarpig kött och spark.